Hej och välkomna. Jag hade inte slagit på mikrofonen. Orutin. Skulle aldrig ha slutat med musiken. Vi har ju en programpunkt kvar här innan kvällsaktiviteterna börjar. Och ni har till den här punkten också möjlighet att ställa frågor via Litfest TV-kontot eller genom att skicka in frågor till Litfests Messenger. Och telefonerna vet ni. Det blir mer synd och mer pinsamt för den som det ringer hos än det är jobbigt för de här deltagarna här att lyssna på det. Det är värt att komma ihåg. Om man nu inte har alldeles hjärtlös att man sitter med telefonen på högsta nivå. I alla fall, vi ska prata kamp om mineraler här och vi har med oss folk från vitt skilda platser men som ändå delar samma erfarenhet av exploatering. Och då ska jag börja med att presentera den jag känner bäst och det är 39-åriga Sofia Jannok som vuxit upp i både Gällivare och Låkta Mava sameby. Hon är artist, låtskrivare, skådespelare och väldigt viktigt i det här sammanhanget, aktivist. Inte bara på nätet utan också i direkta aktioner. Har till exempel mottagit Ulla Billqvists stipendiet 2017, Evert Taubes stipendiet 2020 och blev utnämnd till hedersdoktor vid LTU så sent som 2021. Och varför säger jag det? Jo, i det här avseendet så känns det ändå befriande att som etablissemanget kan tilldela henne priser trots det motstånd hon ändå reser mot det. Det känns friskt. Bra för samhällsklimatet. Vi har också med oss 62-årige Arne Müller. Han är född i Tyskland men uppvuxen i Messaure. Arbetat som journalist bland annat på VK, Offensiv, ETC, SVT och TV4 men har sedan 2014 också gett sig in i skrivarbranschen. Och i flera av hans böcker så avhandlas frågan om gruvor och mineraler där bland annat boken Norrlands paradoxen bidrog till att han tillsammans med fotografen Erland Segerstedt fick ta emot föreningen Grävande journalisters pris Guldsbaden 2016 i klassen Årets bok. Vi har också enligt programmet med på länk men tyvärr bara per video genom en video, organisationen Groundwork, en 23 år gammal organisation som huvudsakligen är verksam i Sydafrika och jobbar med miljökamp på gräsrotsnivå. De är en del av det internationella nätverket Friends of the Earth International där bland annat också Svenska jordens vänner ingår. Och det här är, jag ska inte slarva bort den här tiden, vi har bara 45 minuter på oss och då behöver man också en väldigt snabbpratande presentatör och en bra moderator och därför har Litfest kallat in 48-årige Louise Lindfors. För att få ut det mesta möjliga av de här personerna. Hon har tidigare arbetat åt Sveriges Radio, SVT, Natur och Kultur och är sedan 2017 generalsekreterare för den faktiskt också 48-åriga solidaritetsorganisationen Afrikagruppen. Fokus för dem är bland annat global ekonomi och fördelning, försörjning och etiska arbets- och levnadsvillkor samt jämställdhet. Och den här programpunkten arrangeras i samarbete med Globala torget. Ja, då ger vi deltagarna en riktigt stor och varm applåd och välkomnar dem in på scenen. Varsågoda och sitt. Oh, stort tack, vilken fantastisk introduktion. Det känns nästan som vi är en sån här, att vi ska sporta någonting och tävla. 48-åriga Louise Lindfors.
Ja, nej, men vi påminns om var vi är någonstans, hur länge vi har funnits här och vilka vi är och varför vi är här. Jag heter som sagt Louise Lindfors, är från Afrikagrupperna, en solidaritetsorganisation som vill arrangera det här samtalet. För man kan ju liksom fråga sig lite, varför vill Afrikagrupperna som är verksamma i södra Afrika främst, Sydafrika, Namibia, Mozambique, Zimbabwe, arrangera ett samtal som handlar om utvinningsindustrin här uppe i Umeå. Med er två fantastiska både liksom experter och aktivister på det här området. Och det berördes ju lite i introduktionen, för det hänger ju verkligen ihop. Vi har kallat det för globala nord och syd. Och bara att använda den terminologin sänder lite den här kolonialaspekten på det hela. Och Afrikagruppen är en organisation som främst arbetar med rättvisefrågor och mänskliga rättigheter och demokrati och klimat och hållbarhet och feminism. Och allt det här hänger verkligen så tätt samman med den stora problematik som finns i förhållande till utvinningsindustrin och hur det ställs mot mänskliga rättigheter på så många plan. Så det här är ju verkligen ett existentiellt samtal som vi har bjudit in till idag, och förhoppningsvis så kommer det vara väldigt lärorikt. Det har varit lärorikt för mig att förbereda det här, och det är också ganska svåra frågor. Så det är tacksamt att vi kan börja skrapa med hjälp av er fantastiska liksom bakgrund och ert engagemang som ni tillför från olika håll. Men jag hoppas också att samtalet ska elda under er vrede, så ni ska gå härifrån och fundera över saker och ting. Och tänka, vad kan vi göra? Vad kan vi göra bättre? Jag kommer att fördela ordet er emellan, och det är ganska olika ingångar och aspekter. Och vi har ju också som sagt vår fantastiska gäst då från Sydafrika, Robbie Mokwakale från Groundwork, som kommer att berätta lite om kolutvinningen i södra Afrika. Men jag tänkte att vi ska börja i någon slags orienteringsfas. Så då vill jag lämna ordet till dig, Arne. Vi pratade i introduktionen här om den här boken, bland annat Jakten på metallerna, som handlar om den så kallade gröna omställningen som vi står inför. Och vad behövs för den, och hur ser den ut, och går det ihop, apropå din tidigare bok Norrlandsparadoxen? Hur hänger det ihop, eller snarare hänger det ihop egentligen? Så jag skulle vilja börja med en sån liten generell liksom problemställning från ditt håll. Jo, nej men det här är verkligen inte en okomplicerad ekvation. För att om man tittar på vad som har hänt sedan andra världskriget, så är det ju en period när kurvan har pekat så på alla områden. Stålproduktionen har tiodubblats i världen sedan 1950. Så det är helt otroliga ökningar, och det ser liknande ut för de flesta metaller. Så det är utgångsläget. Och nu kommer den här gröna revolutionen som innebär en ytterligare acceleration av accelerationen när det gäller metallnyttjande. Så det finns hur många prognoser som helst, men bara för att ta en siffra ur högen. Det finns ju en så här internationell energiorganisation, IEA. Och de gjorde någon stor rapport om hur stora ökningarna blir. Och när det gäller litium, som är en av de här nyckelmetallerna i batterier, så sa de 42 gånger mer till mitten av århundradet för batteritillverkning. Så produktionen måste inte öka en gång eller två gånger eller tre gånger. Den måste öka 42 gånger. Ja. Vad sa du, till 2050? 2050, ja. Av litium, annat som vi har i de här, eller? Ja, i batterierna till mobiltelefoner, men det är klart när det börjar bli bilar och när det börjar bli lastbilar, då blir ju batterierna mång dubbelt större, och därmed behövs det mycket, mycket, mycket mer metaller. Och det är väldigt svårt att se hur den ekvationen ska gå ihop. Alltså jag ser det inte. Jag ser det inte. Alltså dels för att de tekniska problemen med att utvinna, starta så här många gruvor är jättestora. Men sen kan man ju förutse alltså enorma lokala miljöproblem. Litium utvinns ju bland annat i ökenområden i Sydamerika. Man behöver massor med vatten för att utvinna litium.
på det sättet. Och sen, och det kommer vi säkert in på mer, men sen är det ju det att man ser inte bara i Sverige utan globalt att motståndet mot de här planerna på nya gruvor, det växer fram överallt. Ja, du skriver ju om det i den här boken också, liksom historien om motståndet som ju varje kamp är ny, men kampen är också uråldrig och har funnits liksom på olika nivåer. Och det är också intressant om vi jämför med hur motståndet ser ut i Sverige just idag och i förhållande till när jag tittar då på södra Afrika och Sydafrika, hur konkret motståndet är, därför att det handlar om den primära levnadsmiljön och den hälsningen som vi kommer få från groundwork här handlar om liksom inandningsluften i där mitt bland där människor bor. Och på något sätt så har den här, så vi brukar prata om en circle of solidarity, blivit så mycket starkare för att vi kan förstå saker på ett annat sätt. Vi ser att det liksom förhåller sig på samma sätt på olika ställen. Och att, som du också är inne på i den här boken, om det här ska man säga, politiska narrativet. Vems historia eller vems sanning eller vems ord är det som väger tyngst? Vem har tolkningsföreträdet? Och det är ju här också som den här komplexiteten och de olika graderna av makt blir så intressanta. Jag vill passa på och passa över till dig, Sofia, för det här är ju precis där det området där aktivismen spelar en avgörande roll och har också visat på att det finns möjligheter att stävja en så kallad utveckling där utvinningsindustrin går in och tar över naturresurser och kör över människors rättigheter. Hur tänker du utifrån ett mer människorättsperspektiv på den här utmaningen? Ja, jag tänker väl som Sápmi har uttryckt sen koloniseringen började här uppe. Man har ju gjort motstånd sen start. Som du säger så är det ju den som har tolkningsföreträde, alltså den vinnande sidan som skriver historien. Så där jag är uppvuxen i Gällivare, liksom mellan Aitik och Malmberget gruva, så var ju gruv liksom identiteten väldigt stark och man är väldigt stolt över. Men man nämner kanske inte att man använde samer som slavar för att frakta malmen i början. Och har man varit på Bodens tågstation och gått i den här källaren liksom under spåren, så är det också en väldigt fin tecknad animerad historiebeskrivning av Malmbanan och LKAB. Men samer nämns inte med ett enda ord, trots att Gällivare är ju ett samiskt namn och Kiron, LKAB, Lossavarre, Kirunavarre. Så att det är ju det motståndet som vi ser mer av idag, som du också uttryckte, det är ju på tiden, tycker jag. Vi har ju alltid sagt ifrån. För att det påverkar ju, som du säger, i Sydafrika påverkar luften man andas, men det gör det ju även hos oss. Det påverkar ju direkt vatten och renbete. Som urfolk så hör man ihop med de omgivningarna som där man är uppvuxen, men det är som att hela livet, hela kulturen är en förlängning av omgivningarna. Så har man sönder det, så har man ju sönder sig själv också. Det där tycker jag är så extra intressant, som har ägnat stor del av mitt liv åt att tänka kring mänskliga rättigheter, vilket vi ju, de som ägnar sig åt det, förstår ganska omedelbart konceptet mänskliga rättigheter som något som värnar kanske urfolks rättigheter eller minoriteter eller kvinnors rättigheter eller utsatt eller barns rättigheter sådär. Så vi ser ju mänskliga rättigheter som någonting som värnar ett människovärde eller ett liv. Men ju längre den här klimat, liksom, ju närmare vi kommer den här tippen när vi inte kommer klara av framtiden utan att värna naturen och naturens resurser och rättigheter, desto mer intressant blir det just fundera över så här, vad har mänskliga rättigheter för möjlighet att också
faktiskt utökas, att det finns ju initiativ till att faktiskt skriva deklarationer om naturens rättigheter i de multilaterala FN-systemen och så vidare. Men det går ju, som ni kan förstå, fruktansvärt långsamt. Men det är intressant att tänka att så här, vi kan inte prata om mänskliga rättigheter om vi tar koll på oss själva genom vårt sätt att leva. Vi ska kalla in vår vän från Sydafrika, så vi får också liksom bredda perspektivet, för att här har vi då en hälsning från Groundwork som jobbar främst med just kolindustrin, eftersom den är så, tar upp så otroligt mycket utrymme och förstör så mycket både miljö och människors livsvillkor i södra Afrika. Och är också uppe för debatt på olika politiska nivåer, men det blir väldigt konkret när en rättighetsförespråkare då, som vår kollega Robbie Mokwakale, kan berätta om konsekvenserna av kolutvinning. Så jag ska be att vår tekniker sätter igång vår hälsning från Sydafrika. Hi, my name is Robbie Mokwakale. I work for Groundwork as a coal campaigner. I have been working for Groundwork for more than 8 years now, working with communities that are affected by coal mines and coal fire power stations around the country. From my personal experience in those 8 years of my service, I've realized and noticed that the benefits of coal are outweighed by the negative impact around those communities, especially communities that are living around those coal activities. More particularly in the high priority area of Mpumalanga, which is the dirtiest town in South Africa, and also in other priority areas where we've been working with and are affected by the coal mines. So what I've noticed is that first thing is actually water contamination. Those coal mines, they contaminate water around the area and the streams, and which affects the people whenever they are using those water, the water for household use. And unfortunately, when the water is contaminated with coal, because coal is toxic, that water can never be rehabilitated into a drinkable water. That's an unfortunate part. That water is wasted. And also with the land. Whenever the land is actually affected by coal in this way, that with the acid mine drainage, which is a combination of coal and water, and which, you know, at the end of the day, it produces or becomes acid, that actually affects the land, and that land becomes non-arable. That means it can never be used for agriculture, not even in the near future. So that land becomes a waste. And the third part is actually the health impact. Remember that coal is actually toxic. It does have toxic particulates in it. So the dust that is coming from coal is not a normal dust that we breathe. It's toxic, and when you inhale it, it becomes part of you. It goes into your lungs, and you suffer from respiratory illnesses. So what I've noticed in those communities that are living around the coal mines, where they are breathing dust every day, is that they have respiratory illnesses like your asthma and sinuses. And more so, this what we call a black lung cancer, and which actually, you know, it becomes darker, the lung becomes darker because you're breathing coal, and coal is black in color, and then your lung, because it's accumulating dust, it becomes black, which is not curable at all. So we have been experiencing this negative impact that people are living with, and some of those health impacts, people are poor, they cannot afford. So and in those in other parts of the communities, especially in the Highveld community, where children, because they're affected by cold, they have asthmas, they have sinuses, they end up not going to school in winter. Because in winter, that's when the season is dry and people are breathing coal that is dry and they are bleeding through their nose. So in winter, they don't go to school at all. So I'm just warning everyone else to be aware when it comes to coal development, that those are the impacts which you can never reverse. Thank you.
Thank you so much, Robbie. It becomes very clear for us when you witness. Vi går över till svenska igen. Robbie berättar ju mycket här om de direkta konsekvenserna, vad som händer vid kolbrytningen. Och det blir ju lättare att förstå den typen av, vad ska man säga, direkta hälsokatastrofer som utspelar sig. Men det är samtidigt väldigt svårt att räkna på. Så om vi går tillbaka till det här dilemmat, Arne, varför är utvinningsindustrin, varför är vi fortfarande i den här accelerationen? Varför tror fortfarande världen eller världens ledare på att vi måste bryta saker ur marken för att få hjulen att snurra? Vad är problemet? Ja, nej, men det finns ju väldigt tydliga ekonomiska intressen av det. Industrin på alla nivåer vill ju att hjulen snurrar gärna fortare än de snurrar just nu. Och det ser man då i hela kedjan. Alltså bilindustrin är ju ett tydligt exempel. Från början så var ju bilindustrin lite tröga i omställningen till eldrift. Nu när man har som hoppat över den bäcken och börjat satsa, ja, men då är man ganska nöjd så länge man får sälja minst lika många bilar som tidigare, gärna fler. Och där har vi problemet, för att de här nya teknologierna, de kräver mer metaller. Alltså en elbil kräver mer av såna här sällsynta, lite svåråtkomliga metaller än en vanlig fossilbil. Och det är ännu mer så när det gäller den förnyelsebara energin. Man behöver jättemycket av alla möjliga konstiga metaller för både vindkraft och solenergiproduktion. Och då har vi den här mekanismen. Ja, men då försöker man att accelerera en redan accelererande utveckling. Men nu kan man ju se att, alltså, vi är väldigt nära vägs ände. Och jag brukar peka på koppar som ett exempel. Som det är kanske den mest riskabla metallen. För att idag finns det mer koppar ovan jord än de kända fyndigheterna under jord. Snitthalten i världens koppargruvor, den var 4% eller 5% runt 1900. Nu är den 0,8. I Aitik är den 0,2. Så 99,8% är avfall. Och det förstår ju vem som helst att den utvecklingen går det inte att driva hur långt som helst. Energiåtgången för att ta upp all den här malmen, den blir alldeles för hög. Så mekanismerna går att förstå, men man kan ändå förvånas, tycker jag, över att man kör som jag tycker att man gör, rakt mot en bergvägg, i riktning mot en bergvägg. Alltså det går inte, det är fysiskt omöjligt att driva den här utvecklingen väldigt mycket längre. Ja, för du har ju ett spännande exempel här i boken när Mikael Damberg står och håller ett tal där på den här stora gruvexpo. Vad heter den? Mining? Nej, Expo. Euromine Expo. Euromining, ja. Expo. Och den ena, ja, vad ska man säga, positiva, ja, metaforen efter den andra kommer. Och jag tänker att han från sitt politiska perspektiv måste tro på det här. Och ändå så går det liksom inte ihop om vi räknar på det. Mm. Har du samtal? Jag vet att du är journalist och är neutral liksom, eller objektiv och så. Men du har ju också samtal med olika intressenter och befinner dig i de här kontexten. Hur går snacket? Jo, nej, men alltså, det finns ju ett skikt av politiker som verkligen tror på det. Och som på, är, på liksom tillväxt, eller ja, att vi bara ska gasa, jo, på? Alltså, ja, att det kommer att vara möjligt att genom teknologiska framsteg att trycka ut de fossila bränslena ur gruvbranschen, till exempel. Och, ja, men, och då kan man ju tänka sig att bara vi hittar de där metallerna, så då går det att utvinna jättemycket om det inte orsakar koldioxidutsläpp. Och vi får väl försöka göra det på ett ansvarsfullt sätt. Men alltså det är väldigt svårt att följa det resonemanget, tycker jag. Och speciellt kan man ju förvånas över det när, om man tittar på
den forskning som finns på miljöområdet och på, alltså, kring de här utvinningsindustrin, den är ju ganska entydig att, alltså, det här är jobbigt, det här är problematiskt, det går som inte att köra på den här vägen, säger de flesta forskare i alla fall. Men nej, det finns ett väldigt envist fasthållande vid att vi måste gå vidare på den här utvinningsvägen. I någon mån kan man ju se tendenser till ett omtänkande i och med att delar av industrin i alla fall säger att, ja, men vi måste börja återvinna. Den här batterifabriken i Skellefteå, det är i den meningen ett positivt exempel. Men de säger ju inte att vi ska nog inte tillverka så många batterier. Det pratas aldrig om att det egentligen är olagligt. Alltså, till exempel urfolksrätt och minoriteters rätt är ju så pass förankrade både i svensk grundlag och minoritetslagen bland annat, förutom internationella förpliktelser. Så egentligen så är det ju, om man ska ta upp det som är på tapeten nu med Gall också, känns det ju som att det går emot alla typer av lagar. Är det inte det? Pratar man aldrig om det på de här bland de här herrarna? Det tycker jag. Jag har ställt den frågan till både politiker på lite olika nivåer och får svar på temat. Ja, men vi måste kunna samexistera. Vi måste kunna kombinera olika näringar. Men där tycker jag det finns ett intressant internationellt exempel. I Chile håller man ju på att utarbeta en ny grundlag. Och Chile är en verkligen stor gruvnation. Och där så har den här diskussionen varit väldigt het. Och i det förslag som ligger nu så säger man ju bland annat att ursprungsbefolkningen ska ha en vetorätt mot nya gruvprojekt. Jo, det har ju kommit mycket ur ett FN-perspektiv att man åberopar här the right to say no, eller rätten att säga nej. Men problemet är ju, som du är inne på, Sofia, är ju också att det efterlevs inte. Det finns i skrift, men det implementeras inte och det efterlevs inte. Det är svårt att se liksom, lagliga konsekvenser eller ekonomiskt kännbara konsekvenser. Men motståndet då, Sofia... Mm. Nej, men jag tycker det är ganska tydligt att det talar om också en form av strukturell rasism som egentligen aldrig har gått Sverige liksom ur ränderna. Och det var ju väldigt tydligt liksom för 100 år sedan, 1920, när LKAB liksom hade sina stora dagar när de bröt för fullt. Och då rasbiologin också var som störst. I världen var det ju Sverige. Sverige hade det enda statliga rasbiologiska institutet. Och det finansierade ju bland annat Hjalmar Lundbom som var disponent i LKAB. Och då, där liksom uttryckte man ju i skrift att vi kan inte låta sådana stora naturresurser vara i händerna på en svag ras, samerna. Och idag så upplever jag ändå att Sverige... i alla fall med sina vackra ord har tagit avstånd från den här typen av åsikter och från den här typen av människosyn där vissa har större rätt än andra att existera. Och då är frågan så här, men om man tar avstånd från det och tycker att alla ska ha samma jämlika rätt att existera, det vill säga att minoriteter måste ju då få särskilda åtgärder för att kunna ha samma rätt att existera som en majoritetsbefolkning. Om man fortsätter med den här enorma exploateringen på samisk mark, liksom, vilka argument kan man göra det idag? Det känns som att man har så mycket mer att förlora, både klimatmässigt och så här, mänskliga rättighetsmässigt. Ja, du har ju berättat väldigt mycket om det här i din konst och vi har också förberett faktiskt att titta på en av de video, det är ju en sång, men det är också ett videokonstverk som berättar både om det såret och den historien att växa upp, eller är det råd till en bror eller hur är det liksom? Är det Villegir eller Ahti? Ja. Den är egentligen, den vill koppla ihop att människan mår dåligt när jorden mår dåligt, och det är ju väldigt tydligt där jag kommer ifrån, alltså med den livsstilen där man egentligen aldrig pratar om naturen som någonting frånkopplat till sig själv, utan
man är ju ett med, eller liksom man befinner sig ju hela tiden. Det går liksom inte att säga att vi ska skydda naturen, för då, det är ju, vi själva är ju en del av det. Och den här videon tar upp exploateringen, och vi har med klippbilder för olika industrier. Men också tar den upp det som har så länge tystats ner, det vill säga att vi har faktiskt har gjort motstånd och höjt rösten. Så därför är Elsa Laula med från 1917 fram till dags dato, så är det ju människor som hela tiden ställer sitt liv mellan det som är farligt och det som är liv. Vi ska titta på den tillsammans. Ja, precis. Vi kan applådera ändå. Men den tog ju upp det som vi pratade om. Ja, vi hade förberett med lite olika klipp och nu blev det en av de andra videokonstverken. Som precis, var inte det här, det var den bror, alltså Vilja Gira, min brorsa fråga. Min bror är renskötare och skrev den efter ett samtal med honom när han
liksom frågade det, att det är aldrig någon som ger tillbaka till oss. Det är alltid våran kultur och näring som ska flytta på sig. Mm. Och så var ska vi ta vägen? Och jag pratade igår med Jan-Erik Lenta, som jag hörde att du också hade träffat igår. Ja, som är ordförande i Jokkogaska samby, som ju är den samby där Gallok planeras. Och han sa ju också det, liksom, att det är inte bara... Det är en sak om det här vore det enda ingreppet. Men det finns liksom inget kvar att ta av om man ska kunna samexistera. Jag tycker vi samer är ganska bra på att samexistera faktiskt. Mm. Och att det finns, Janne menar också att nu om någonsin så har Sverige en unik chans att visa att man står upp för det man pratar om angående till exempel mänskliga rättigheter och urfolksrätt. Ja, det är ju både det koloniala arvet men kanske också det nykoloniala perspektivet som kommer in. Ja, för det här med miljö, att man ska ställa om, det är också orättvist att det, då ska urfolken liksom ge efter och med våra marker även för den gröna omställningen. Så det är bara samma sak. Ja, som jag vet att du har varit inne på tidigare, att det finns ett fungerande koncept. Det finns en samklang med naturen, ett livsstil som inte prövar naturens gränser. Och att prata om det är liksom... Jag menar, där har vi ju lösningen. Vi i Afrikagrupperna brukar prata om the future's female farming. Vi har liksom 90% av matförsörjningen på den afrikanska kontinenten kommer av småskaliga kvinnliga bönder som odlar agroekologiskt i samklang med naturen. Det vill man utveckla bort genom att göra storskaligt industriellt jordbruk som är beroende av GMO och av olika fertilizers, gödsel och produkter och patenterade fröer som de måste köpa från tyska leverantörer. Alltså det är ju liksom, det om något är ju ett nykolonialt maktövertagande där du tar resurser som redan inte ägs utan som brukas på ett hållbart sätt. Ja, man ska ju komma ihåg att det vi ser nu i den här exploateringen, det är fortfarande bara kanske några, i ett långt perspektiv så är det bara några ögonblick av den totala historien där människor har förvaltat området som vi är på nu i tusentals år. Och sen på bara några decennier, på 100 år, så har det liksom blivit så trasigt. Och inte bara mark och alltså land och vatten, utan människor blir ju också trasiga när man försöker forma allt i en enhet. Men jag skulle också säga att the future is indigenous. För vi är ju en klimatkris, vi har ont om resurser och vi behöver stå upp för de vars röster inte hörs, och allt det går liksom i samma. Det är inte en slump att 80%, alltså den mesta delen av de sista rena, friska ekosystemen är på marker som fortfarande förvaltas av urfolk. Här i Sverige till exempel så är det fjällvärlden ovanför odlingsgränsen, men som är mest fri, och dit vill ju folk åka för. Så att det finns ju redan en lösning. Om man på allvar menar, om Sveriges eller världens så kallade ledare på allvar menar att vi ska följa klimatavtal och gå mot en hållbar utveckling, så är det mest effektiva sättet enligt fakta och statistik, det är just upp för urfolk. Vad ser du för lösningar, Arne? Jo, jag ser ju bland annat utifrån en bok som heter Klimat på jakt efter den hållbara maten, som jag var med och gjorde förra året, att just en hållbar livsmedelsförsörjning är väldigt centralt i den period vi har framför oss. Så då är ju renskötsel en del i möjligheten att producera mat på ett hållbart sätt. Jag pratar med en del företrädare för samebyar den senaste tiden, och bland annat de samebyar som påverkas väldigt direkt av batteriindustrin. Det finns ju planer på en stor grafitgruva utanför Vittangi. Och de pekar ju på att om man då ska göra någonting nytt, då får man väl ge tillbaka någonting. Alltså, då får man väl sluta med industriellt skogsbruk i andra delar av de här samebyarnas marker. Så det skulle
det tillsammans med då möjligheter för samebyar att säga nej skulle ju ge en annan möjlighet att okej, om det nu är en gruva som är extremt viktig, ja men okej, då kan man öppna den kanske, men då måste det också innebära att man ger något annat tillbaka. Det går inte att utvidga exploateringen av naturresurser mer från dagens redan väldigt intensiva exploatering. Ja, och kampen blir hårdare och hårdare också. Global Witness-rapport från förra året visade dödstal på 227 människorättsförsvarare som främst då har just ägnat sitt liv åt att försvara kampen för urfolks rättigheter och kampen om naturresurser, fick liksom betala med sina liv under ett år. Och en av dem var också knuten till Groundwork, Fikile Tsangale, som var en äldre kvinna som vigde sitt liv åt att värna de mest utsatta och de som fick betala högsta priset för den här gruvnäringen i sitt närområde. Och hon blev liksom brutalt nedskjuten i sitt vardagsrum där hennes barnbarn satt i ett annat rum och lekte. Liksom. Och det ger ju en viss indikation om hur stark den här makten är och hur mycket det här motståndet faktiskt betyder. Och det enda som jag känner utifrån ett civilsamhälles perspektiv, liksom, vi får ju inte ge upp. Vi måste ju fortsätta kämpa. Och trots att vi ser i din andra film som vi inte såg här nu, Appi. Där visar du också en liksom bilder från förr, från protester och människor som släpas bort av polisen. Och det är ju liksom den kampen vi på något sätt måste bara, vi får hålla i. Vi får visa att vi måste stå kvar. Vi måste värna liksom samexistensen på dess rätt. Alltså inte utifrån att någon ska ge något och någon ska ge något, utan vi ska samexistera på riktigt. Inte någon sån där låtsad överenskommelse där. Ja. Ja, det är någonting jag verkligen tycker att man ska ha med sig från det här samtalet. Alltså styrkan i den proteströrelse mot just gruvexploatering som finns världen över. Alltså, bara för att ta ett aktuellt exempel, i Serbien så har protesterna mot en stor litiumgruva som skulle startas av ett av världens absolut största gruvbolag dessutom. De var så starka så att regeringen var tvungen att återkalla tillstånden. Och det hade inte jag väntat mig. Och den typen av exempel finns nu runt om i världen. Sofia var med i ett ganska nyligen. Nyligen var det också apropå just gruvor. Då var det ju i Repparfjord på norsk sida av Sápmi. Ja. Det är också ett exempel på när kommunen drog tillbaka sitt tillstånd. Ja. För att det blev för hett och för laddat. Så absolut. Och Sarajaco, där jag har en kompis, Nina Goalinga. Det ligger i Amazonas, Ecuadors sida. De såg ett oljeföretag som skulle förstöra totalt. Och oljeföretaget hade regeringen och Ecuadors armé till hjälp. Mm. Men de lyckades, framförallt kvinnorna, lyckades med list liksom, få ut de här soldaterna. Och blev ju blev fredade från det. Så har vi Standing Rock. I min egen sameby lyckades vi stoppa Sveaskog från skövling av 1000 hektar. Så, det är väl det som vi har till vår fördel, att vi är väldigt sega. Vi hänger kvar här fast ingen vill ha oss. Det tycker jag var en fantastisk avrundning ändå. Vi får sluta i dur. Tack snälla för att ni kom.